Vi ger oss i kast med öppna den här burken. En skruv där, en där. Lyfter av locket. Där kommer sitta en förgasare. Som ska brytas mot en ny. Hoppsan. 24 mm. Har vi där. Ett litet filter. Packningar och grejer. Vi kommer till det. Ta med oss där bort. Ja, det är bara att köra. Så. Nu ska det gå. Ska det gå, ja. Få fast den här. Så. Här har vi ju luftfiltret som är original på PX150, och det nya luftfiltret man får med det är till en PX200. Skillnaden är att på PX200 så är det stora, jag tror det 8 mm hålet där, finns inte på den här, annars är luftfiltret likadant. Så det jag har gjort på den här är att jag borrat upp det här hålet. Så att egentligen behöver jag inte byta luftfilter, men nu har vi nya grejer, så gör vi det. Så egentligen är de, annars är de precis likadana. Så vi tar bort den, sitter en skruv där. En där, sen är det bara lyfta ur den. Vänta, eller? Så. Där är förgasaren. Nya, större förgasaren. Jag kan visa här med. Här har vi mitt gamla luftfilter som jag då har borrat upp det där hålet. Och då är det precis samma. Ingen skillnad. Nu ska vi lossa förgasaren. Då får vi ta bort chokvajern. Gasen har vi där nere. Får vi lossa. Oljeledningen där. Två stycken som syns. En stor insiktsskruv där och en där. Sen ska du gå och lyfta ur den. Så ligger det en packning i botten här sen. Den har vi. Den är där. Men sen sitter det en, ja, vad ska vi kalla den för? En gasslide. Där. Som man kan öppna. Den ska också bytas mot en ny som är med där. Så jag börjar med det. Och det är egentligen bara lossa de två skruvarna. Dra ut den. Sätta dit. Så, jag har lossat de två skruvarna. Så kan man dra ut den här rackaren här. Så där är den där delen vi ska byta mot den där. Nu infinner sig frågan om man kan se någon skillnad på dem. Det kan man förmodligen. Man lägger den där. Ja, det ser ganska lika ut, va? Så här uppå är det skillnad. Det enda jag kan se. Men det ska göra någon skillnad. Inte vet jag. Vi byter den. Det är ju bara dra ur den pinnen och föra ner den här. Loss den. Så. Filmen nu gör. Plats. Tillbaka in i förgasaren. Skruva dit den. En dålig människa, jag har ljugit för er. Det är soppaledningen där naturligtvis som ska bort. Jag har lossat den. Då sitter förgasaren löst. Så tänker jag att jag får ur. Hoppas jag de här vajrarna lyfter ur den. Jag måste få den. Soppaledningen. Här då. Det kommer soppa överallt, men det får man ta. Där. Det är så att säga lite trångt här.
Här kommer det bansa in, hörni. Jag har stängt soppakranen så det ska inte vara så mycket. Så, nu är allt inlåst så ska jag ta ur den där förgasaren. Nu tog jag ur. De stora insektsbultarna satt där och där. Gasvajern är lös, chokvajern är lös, soppaledningen är lös. Sen har man ju tomgångsskruven där, så man måste dra den här ut skulle jag tro. Lite. Titt, sådär. Om den brickar där ska jag ta ut. Så. Och den lilla ormen ut, så vi tar brickan så vi inte glömmer den där. Så. Där. Så gasar det borta. Så. Nu är nya förgasaren på plats. Och alla vajrar. Det krångligaste med att byta förgasare egentligen. Det var nästan att få dit soppaslangen igen kan jag säga. I det här kitet vi köpte så fick vi med lite extra huvudmunstycken. 120, 125, 128. Jag tänkte vi kolla vad som sitter när de levererar förgasaren. Ta ur. Stacken här. ...116 ser det ut att vara. Och så är det en BI4. Och den där är ju en 190. Så. 116, vad körde vi på nu? 116 lät ju snålt alltså. Jag minns inte. Jag slänger i 120 direkt. Tänker jag. Ja, men det är att ställa in störtdämparen från. Tar ut den där så. Där har vi en liten påse med nya. Ja, jag visste inte vad vi hade. Jag kommer fan inte ihåg heller. Jag tänker, jag hade ju 100 här, 120, 125, 128. Jag började på 120, tänker jag. Börja mitt i den då. Ja, 116 låter ju klient. Ja, jag minns inte vi gjorde för att det gick ju så bra när det var kallare, vet du. Mm. Vi börjar ju i värmebörjan. Tillbaka med huvudmunstycket där. Så vi 120. Ja, då kan vi kolla på den andra. Här med. Och det är en 50-120 på den. Ner och skruva åt så. Ska jag tillbaka dem. Så, när jag satt på det nya luftfiltret. Så nu kan vi sätta på locket här igen. Hoppas jag. Det är rätt håll i lämpligt så jag kollar så packningen sitter här med. Vad gör den? Där sitter förhoppningsvis där han ska. Så. Skruvarna här är lite trångt kan man säga.